Vad är magi? Magi är levande energi. En del av naturen. Den finns i alla människor. Men hos häxor är den starkare. Så stark att den måste ut. Vare sig vi vill eller inte. Är det ni som har gjort det? Vi får inte berätta om det här för någon. Ingen risk. Vi inte blir inspärrad. Det finns en ondska som försöker ta sig in här. Demonerna. Deras mål är att förinta allt levande. Ni är de enda som kan stoppa dem. Vår värld är inte den enda. På vissa platser är hinnan till andra världar tunnare. Engelsfors är en sån plats. Det finns en ondska som försöker ta sig in här. Demonerna. Deras mål är att förinta allt levande. Ni är de enda som kan stoppa dem.